Hej! Jag har tänkt att demonstrera två stycken populära värdeskyddsskåp som vi kallar för PXV 25 och 40. Det finns i två olika storlekar. Behöver du skydda din plånbok, laptopen, andra värdesaker så är de här helt perfekta skåp. De är utrustade med ett batteridrivet kodlås som är belyst också. Sen följer det även med en möjlighet att komma in via nödnyckel. Det följer med två stycken nycklar och så bak i brickan här så kommer du in i skåpet. Och om det skulle krångla kodlåset. Skulle batteriet ha tagit helt slut så via 9 volts batteri som du placerar här på kodlåset och så slår du in din kod så kommer du in i skåpet. Så i det här skåpet kommer du alltid in. Du blir aldrig uppställd. Vi ska prova att ta oss in i skåpet. Det är fabrikskod 40. Sådär ser det ut. Här ser ni lite grann utav att det finns två stycken kraftiga låskolvar som låser skåpet. Och även på bakkanten så låser man, kallar det för bakkantslåsning. När du ska ställa in din egen personliga kod så finns det bak i batteriluckan här på insidan skåpet så finns det en knapp där du ställer in din egen kod. Det följer med en instruktion på svenska som du enkelt följer och kan ställa in koden. Batteriet i skåpet är inte heller något märkvärdigt utan vanliga A-batterier, 4 stycken som du kan byta på baksidan av skåpet. Det finns en hylla, löst av bara hylla här. Du får ledigt stoppat in min egen laptop här i skåpet. Så den rymmer laptopen på det där sättet. Och som jag nämnde så skåpet finns i två olika modeller, även en mindre modell. Det går att bulta fast de här skåpen också. Det finns 4 stycken hål i väggen här och även i botten så du kan skruva fast skåpet. Välkommen med frågor eller en beställning.